Hjälpmedel. En. R. U. L. L. O. L. En rullstol. R. Y. O. R. Kryckor. CK tillsammans blir en. Ett. En käpp. En. Ö. R. A. R. A. En hörapparat. Ett. A. R. G. L. A. S. Ö. G. O. N. Ett par glasögon. E. N. R. A. M. P. En ramp. E. N. R. U. L. L. A. O. R. En rullator. E. J. I. Ett gips. E. N. R. A. G. E. En krage. E. N. M. I. T. E. L. L. A. En mitella. Meningar. Jag behöver en rullstol. Jag behöver kryckor. Jag behöver glasögon. Jag behöver en mitella. Jag behöver en rullator. Jag behöver en krage. Jag behöver en hörapparat. Jag behöver en käpp. Jag behöver en ramp. Vad behöver du?